Hej och välkomna till Nyhetsanalysen. Idag ska vi prata om en väljarundersökning som kom ut under morgontimmarna här från SCB. Där Kristdemokraterna får ett historiskt lågt väljarstöd. Och vi har med oss Isabella Nilsson Javandi från Svenska Morgonbladet. De får bara 2,8%. Vad är din kommentar till det här? Ja, min spontana tanke är ju att Abba Bush, deras partiledare, hon försöker ju profilera sig själv och marknadsföra partiet eh, genom att vara någon slags bimbo som drar runt med influencers. Och Kristdemokraterna är ju ett, ska ju vara ett kristdemokratiskt parti. Så det är ju kanske inte så konstigt att folk inte vill rösta på dem längre. Mm. Så du menar alltså att eh, hennes image, hennes sätt att vara på, är resultatet? Att, att de bara får 2,8%? Alltså det är ju inte bara det. Kristdemokraterna, de är också, det är väldigt få jag tror som har koll på vad de stå, står för. Ibland ska de vara åt Sverigedemokraternas håll, ibland ska de vara åt Moderaternas håll, ibland ska de vara åt sossarnas håll. Men då är det ju bättre att man röstar på SD, Moderaterna eller sossarna. Mm. <laughs> Men ja absolut, hon har definitivt Eh, marknadsfört partiet på ett väldigt underligt sätt. Jag kan tänka mig att de flesta som är kristdemokrater är kanske lite äldre människor eller sådär men, men då ska hon profilera sig som någon dekadent Stockholmsbrud. Mm. Nej, kopian är aldrig bättre än originalet. Men vad hade du rekommenderat för Ebba Bush att göra, göra nu för att höja sina siffror? Ja, men sluta vara som SD från Wish och eh, om du ska vara kristdemokratisk partiledare kanske du ska ha kristna värderingar och vara en kristdemokrat. Tycker du att Ebba Bush är för slätstruken? Ja men absolut, det tycker jag verkligen man kan säga. Att hon är en massproducerad politiker skulle man kunna kalla det. Och jag tror att det finns många exempel på politiker som är långt mycket mer äkta och kan vinna förtroende hos väljarna. Mm. Vi har ett bra exempel i historien, det är Bert Karlsson. Men vi har också Donald Trump från USA, personer som verkligen är sig själva. Och det märks verkligen, det får ju stort förtroende hos folket. Skulle du rekommendera det till ja, Ebba Busch eller alla våra politiker att bli mer äkta, mer sig själva? Ja, absolut. Det tycker jag verkligen. Mm. Det kanske är det som nyckeln till framgång. Eva Var mer dig själv och mindre bimbo på Stureplan. Tack så mycket för oss. och Vi syns på snart igen.